chain. Grew up in the clouds with the boys in the bank. And daddy didn't raise no fool, no living for myself, yeah, forgot about you. Taking, giving, losing, winning, it's always just a game. Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Idag har jag en jätte-excited video för er. Video? Hur kan jag ta alla? Idag har jag en jättespännande video för er. Och som ni har läst i titeln så... Så har jag blivit ambassadör för It's My Style. Och ja, att It's My Style är en app för unga tjejer och flickor. Och det är ett... En app med ett socialt community, ungefär lite som Instagram. Men jag skulle säga att det är mer inriktat på inspo och... Ja, så det som jag gillar mest med den här appen är just att det är ganska mycket så här inspiration. Och jag, som ni ser så följer jag mest just inspirationskonton med lite såhär Tumblr, inspo-bilder. Och jag tycker just om att gå in på appen och kolla på det. Och så tycker jag också att det är jättebra sådär anda på appen. Alla är jättesnälla mot varandra, alla kommenterar på varandras bilder. Det är ett sådär bra community liksom. Och man kan lätt hitta människor som har samma intressen som en. Har du någon speciell stil, någon stil som du tycker om, så hittar du helt säkert någon med ett liknande konto. Och här är min profil som ni ser. Och jag lägger upp ganska mycket så här, försöka så här, inspo-bilder. Lägger upp lite oftare än Instagram. Så om man vill följa mig mer sådär, lite behind the scenes eller sådär, så... Följ mig där och jag heter då, som ni ser här. Och vad betyder det här då? Att jag är ambassadör för It's My Style. Och det betyder att jag såklart står jag bakom, såklart står jag bakom appen och liksom bringing it up. Såklart, och såklart kommer jag vara ganska aktiv där för att jag just är ambassadör. Och sen, vad kommer det här innebära för er som tittar på min YouTube-kanal? Att jag kommer ibland just föra upp topics därifrån. Och det är just till exempel de här som ni ser. Trendande tags, att jag kommer kanske nämna i någon video, något sånt, laga videon om det, lite sånt. Och sen kommer jag kunna ha giveaways som It's My Style står för. Och då kommer jag dra dem just där på It's My Style-appen. Och sånt, att om ni vill vara med i dem sen så rekommenderar jag att följa mig på It's My Style. Och så har jag också tänkt använda appen som kanske just att de vill ha några Q&As och sånt. Så kommer jag... Sätta bild där och så får ni kommentera att om man vill köra på och fråga mig frågor eller något så kommer jag att köra det där. Och samma också att har jag något liksom så jag vill fråga er via YouTube så kommer jag att köra det på It's My Style-appen. Sen, vad betyder det här annat då? Jag kommer också kunna köra Snapchat Takeover och det här datumet så kommer jag ha min första Snapchat Takeover och... Det betyder då att jag får ta över It's My Styles Snapchat i en dag och så kommer jag ha den i en dag och kommer jag liksom, ni får då se liksom kanske mer av mig och mina vänner, vad jag gör på en vanlig dag, ungefär sådär. Och här är alla It's My Styles sociala medier, de har en Instagram som också lägger upp ganska mycket inspo-bilder och bara liksom om ni gillar inspo så följ den. Och sen just deras Snapchat som jag kommer ta över den 29 juni och sen deras YouTube som de kommer börja laga mera videon på. Så följ det. Det här är ungefär vad det betyder att jag är ambassadör för det här och jag är jätteexcited. Tycker det är jättespännande att få vara ambassadör för det här och lyfta grejer därifrån och vara med i den här lilla It's My Style-familjen. Och här tänkte jag nu visa ungefär lite hur man använder appen och som jag visade tidigare så alltså appen ser ut så här och den finns just nu bara för iPhone och iPad på liksom iPhones app store. Alltså den finns på App Store men den kommer snart till Android så då kommer ni kunna ni som har Android också ladda ner den och ser ut så här och här är min profil. Ja, som ni ser så lägger jag upp, jag har inte lagt upp så mycket bilder ännu. Jag har just börjat med det här. Men jag lägger upp ganska mycket bilder ibland och så här inspo och sånt. Och såklart får ni välja mig där om ni vill just vara med på giveaways och Q&A och lite mer YouTube-relaterade grejer. Och här är min feed, mitt feed, alltså, mitt feed, min liksom första sida. Min första sida och jag följer som ni ser ganska mycket så här inspo-grejer och sånt för jag tycker om att få inspiration av denna app.
som jag sa tidigare. Och här är hur man lagar, hur man gör. Här är då vad man kan använda appen till liksom mer sådär. Och man kan såklart lägga upp bara vanliga bilder på en själv, på något annat, vad som helst, liksom helt vanliga bilder. Och sen kan man göra outfits, och det här tycker jag är superroligt. Att man just till exempel kan välja kläder, laga en outfit och sen titta att om man tycker det är snyggt så finns det ju. Det är ofta, där finns liksom Big Book, Vero Moda, Nelly, alla möjliga butiker och sånt. Så de kläderna finns liksom sen i butik också, så kan man gå och köpa dem. Tror jag. Men det är i alla fall liksom kopplat till kläder. Och det här var det ungefär det mesta, hoppas jag har sagt allt som jag ska säga. Men om den här appen och... Ja, jag hoppas att ni är lika excited och spännande, tycker det här är lika spännande för er som det är för mig, för ni kommer att få se via den här appen mycket mer av mig. Men det här var det allt för den här videon, och om ni gillar den så glöm inte en tumme upp och dela, kommentera och prenumerera. Så ses vi nästa gång. Hejdå!